vad är Simon då? Han kommer inte. Vad kommer inte? Han ska göra någon grej med Mia. Vad fan är det för jävla stil? Vi kör ju alltid bol på onsdagar. Han är kär. Låt han vara. Du vet hur det är. Jag glömmer att jag tycker köra bol med honom när jag har tagit slut. Men lägg av. Kom igen, vi kör nu. Inte tjuva. Ja, men vad heter den med hon Deborah Winger? Officer och gentleman. Hur bra är inte den då? Den är grymt bra. Det bästa i den, det är ju slutscenen. Ah. När alla står upp och applåderar. Men det är så grymt bra som man... Det är synd att det bara händer på film. Ja. Lay a whisper on my pillow. Pretty Woman. Säg inte att du gillar den filmen också. Det är en av mina absoluta favoritfilmer. Nej, nu skämtar nej, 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 det är sant. Ja, men hur vackert är inte det när, åh, när Julia Roberts sitter där i bilen och hon gråter och tittar ut genom fönstret. Och så spelas It Must Have Been Love. Med Roxette, nej, det är så vackert. Nej, det är så sorgligt. Fast man vet ju ändå från början att de kommer få varandra i slutet. Och ändå så gråter man. Ja. Jag går på det varje gång. Och jag tror alltid att det är den sista scenen. Alltså att de aldrig mer ska träffa varandra. Sen så kommer slutet. Ah, när Richard kommer i sin vita limousin. Med en bukett blommor. Och hon får verkligen sin riddare på vit häst. Som hon har drömt om hela livet. Det är så vackert. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. Come here. Vad ska du ha ihjäl med, eller? 40-0, matchboll pojkar. Nej, men den var ute. Va? Klart den var inne. Nej, men jag svär alltså, den var typ 15-20 centimeter utanför. Nej, men alltså märket är ju kvar, kolla här. Helt allvarligt, Micke, vi ligger under med 5-0. Spelar det någon roll? Men vi spelar istället. Ja, nej, men okej. Om de vill vinna på fusk så kör vi så. Det är skitkul. Men du, skiter det. Orkan. Vi vinner nu. Vi kör det, eller? Man blir kan där borta. 40-0, matchboll. Ja, matchboll. Jävla fuskare. Kom igen nu, Mario. Tänk 0-0, där tar vi. 0-0, inga problem. Vänta! Ta det lugnt. Ta det lugnt, hon siktar ju för fan på mig. Så jävla osportsligt. Ja, tack för en otroligt spännande match då. Det var ju roligt. Ja, tack. Det var jätteroligt. Jättekul att spela tennis. Ja. Tack så mycket. Han är svig. Varför kan han... Förlåt att vi är sena. Micke ska fixa håret och det ska fixas. Jävla stubban! Hallå! Tja! Ja? Ska vi ha skjuts då? Ja, för fan. Kör vi kickers ikväll, eller? Va? Nej, jag kan inte. Ja, men vi sa ju det. Ja, jag vet, men jag måste fixa lite grejer. Jag har plugg och sånt där. Ja, skit i det. Ja, ska ni ha skjuts till tuben, eller? Nej. Vi går, va? Ja. Ja, vi tar en promenad. Säkert. Ja, visst. Ja. Tack ändå. Vad är problemet? Ska vi dra, eller? Åk nu, vi går. Ha det, hej då. Kul att ses med. Detsamma.